Zombie Apocalypse. Boom! It's unboxing time. Jag kan gissa vad det är, men jag vet inte. Vi har så snyggt som man håller för att man ska vara så hemlig. Oh, vad är adressen nu? Detta är en låda från någon som har varit, jag tror, eftersom jag säger när jag öppnat den, inte så här. Vill du hålla den och filma så mot mig? Vet du vad jag gör? Du behåller den så och filmar mot mig. Tjena, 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 tjena. Eller filma han ner mot lådan förresten. Silvertape, det är bra. En kidnappad låda. Det är fint. Jag ser så jag inte slinter med kniven så det blir någon skräckfilm istället. Okej, nu det är väl det. Det är så exciting. Det är så exciting. Jag vill göra så en jobb på kolonien. Det är en bomb. Ja, den smälter. Oh my god. Oh my god. Alltså, wow, så många. Kakor. Oh my god. Look at this. Och mandelkubb. Det är en riktig kaka. Alltså riktiga män och kvinnor äter mandelkubb. Alltså Jesus. Jesus. Thank you very big. Vill du prova också? Jag ska vill alla prova? Jag kan gilla ha en sån här ikväll. Ska vi inte prova nu direkt? Jo, men jag ska ändå ha någon. Då provar vi direkt. Prova direkt. Ska vi öppna den där? Håll den igen. Håll den så. Så som du kan så duktigt så. Så öppnar vi. Så får du filma mig när jag provar en. Snacka om förtroende för människor. Så är det vad som helst. Okej. Oh my god. Alltså. Vänta. Ät nu. Vi kan bara tänka igen. Fantastiskt mannekubb. Nu ska jag testa. Kompakt. Mycket smakrik. Och precis den här. Goda tårar ska ha. Oh my god. Jag börjar bli trött i armen. Okej. Nu ska jag testa. Ska du prova? Esmin, ska du prova den? Jag ska testa för mig. Amen. Fjant. Wow. Är det gott? Jag ska ha en sån här ikväll. Ja, tack. Ska du prova det? Nej. Ska du prova den samma? Alltså, jag gillar egentligen inte hela kakan. Det är mannekubb. Alltså, det gör inget om vi äter samma, för det är ändå okej, för vi måste ju äta upp den. Jag har inte testat, men den var god. Jag vill ju äta mer. Nu ska jag äta mer. Nu ska jag äta mer. Tack så mycket. Ni som gillar mannekubb, ni vet. Ni som inte gillar mannekubb, vad är det för fel på er? Ät. Hej.